Utan Higgs partikel skulle allt fysikerna tror sig veta om kvarkar och annat vara värdelöst. Teorierna skulle braka samman, fysiken kastas 40 år bakåt i tiden. Det är orsaken till hela jakten efter Higgs partikel. Peter Higgs is a very modest and unassuming guy. And I think he's rather embarrassed by all this excitement about his particle. But, that's the way it is. This is so key for our understanding not only of particle physics, but I would also say the universe and the first stages of the Big Bang, that I think it's totally reasonable and correct that we should be putting a very big priority on trying to figure out whether this idea is right. If there is a Higgs, we don't know if it's there. We've been expecting it, and if it's not there, a lot of theoretical physicists will jump out of a window. First, they'll make sure it's a second floor. Om något än mer monstruösa än partikelacceleratorerna i CERN och Fermilab är detektorerna, som ska utföra hästjobbet att ta reda på vad som egentligen händer vid alla partikelkollisioner. The trick is going to be discovering the Higgs amongst all the other garbage. Because you see, when you collide two protons, it's a little bit like colliding two garbage cans. And then all this rubbish comes out. So what we do at the LHC is we collide protons. So you have to imagine that protons are very complicated things with lots of particles inside them. Maybe each of them contains a gluon, just for example. Okay, so that's this twiddly thing here. Okay. Now, maybe these two gluons collide and out pops a Higgs boson. Now, it's going to be very difficult to find this Higgs boson because there's all this other stuff. There's all these other things going down here and there's all those things going down there. So finding the Higgs at the LHC, I once estimated, is like looking for a single needle in 100,000 haystacks. När LHC kör för fullt förväntar man sig 1 miljard partikelkollisioner varje sekund. Detektorerna kommer att spruta fram data, 100 kilometer DVD-skivor per år. För att hantera allt krävs ett datacenter med 5000 datorer, enorm lagringskapacitet och ett helt nytt internationellt datanät. The Grid. Hög som ett 8-våningshus, lång som en halv fotbollsplan, nedsänkt 70 meter under mark, ton för ton. Atlas är den största detektorn. Det är som att kliva in i en underjordisk katedral överfylld med elektronik och en febril aktivitet. 2000 fysiker arbetar med att få detektorn klar i tid. Nu är det ju så att man liksom är på tårna. Man ser det här. Det är helt otroligt. Alltså nästa år så ska vi få kollisioner i detektorn. Men ja, det är helt otroligt. De här elektronikkorten som vi ser här, de är producerade i Stockholm. Vi har gjort, det här är vårt bidrag. Det här är vårt bidrag ifrån Stockholm till Atlas-detektorn. Ja, det är maffigt att titta på det här, är ju det. Du är fortfarande imponerad av bygget? Oh ja. Det här är den maskin som vi kommer använda för att upptäcka all den här nya fysiken som måste lura bortom hörnet. Och att då faktiskt få vara med och bygga en sån här maskin. Även om min del är väldigt liten bland alla dessa 2000 fysikers insatser, så har jag ju faktiskt petat på sakerna. Jag har dragit kablar här, jag har varit med och kalibrerat maskinerna. Varför har du ägnat över 10 år av ditt liv åt det här? Därför att jag är så himla nyfiken på vad som kommer att hända. Det är det främsta. Jag befinner mig vid forskningsfronten, vid yttersta forskningsfronten i partikelfysiken. Jag är med i världens största partikelfysikexperiment. Det kan inte vara bättre. Vad kommer hända då? Kommer ni hitta Higgs? Oh ja, Higgs kommer vi hitta om den finns.
På andra sidan Atlanten i Fermilab råder en annan slags febril aktivitet. Här finns inget virrvarr av byggkranar och lödpennor. Allt fungerar och målet är glasklart. Att hitta Higgs innan LHC hunnit börja. There are people here 24 hours as well as another whole group of people carrying pagers. It's not like CERN where we take Christmas off. D0 är Fermilabs motsvarighet till Atlas-detektorn på CERN. What you're seeing is the side of the detector. The beam actually comes from that direction and also from this direction. They come together and collide right in the middle of this thing right here. This detector, it's 10 meters by 10 meters by 15 meters. It's 5,000 tons. And the actual collision occurs about 5 or 7 meters that way. That's a little bit cramped here, but we're actually directly below the main body of our detector here. And you can see that you have lots of electronics that are basically responsible for both triggering and reading out the detector. So what I mean by that, triggering means making a decision about which collisions to actually record, and reading out meaning making an accurate measurement of the particles that entered our detector. There's really a race. There's no question about it. Yeah. I mean... Yeah, the LHC was built to discover and measure the Higgs boson and its properties. So if the Tevatron were to actually make a discovery, we would really scoop them in some sense. And so there's a lot of enthusiasm also from a competitive standpoint for finding the Higgs here for that reason. So that's the trigger to take this discovery, which was meant to be for LHC, so push this detector and then snatch it. Well, science is collaborative. I mean, if we find it or they find it, we're happy. But, you know, we'd prefer to find it, of course. I mean, and the fact is, in science, there's first and there's not first. Nobody is second, nobody is third. You're either first or it doesn't matter where you finish. De har trimmat sin maskin, håller på att trimma den till sitt Den går fint nu, ja. Hittar de Higgs, då kommer vi att producera väldigt många Higgs här. Det gör det på sätt och vis lättare för oss. För då kan vi gå in, då vet vi precis var vi ska gå in och titta. Och så kan vi göra alla detaljerna runt. Man kan kanske säga då att det är mer spännande att leta efter någonting kanske än att gå in och precisionsmäta, men det är lika viktigt. Det finns en faktor som i slutändan kan avgöra hela jakten. Ingen vet hur tung Higgs partikel är. Ju tyngre Higgs, desto mer energi krävs för att skapa den, desto större partikelaccelerator krävs. We know a lot about what the Higgs is supposed to do, except we don't know whether it exists. And if it does exist, we don't know how heavy it is. The heavier it is, the harder it would be for Fermilab to find it. But there would be no problem for the LHC. Stalltipset för dagen är att Higgs bara är måttligt tung, vilket innebär att Fermilab har en chans. They may see a hint of a Higgs, but they will never be able to make a definitive discovery, not on the timescale we're talking about. If they get a hint of the Higgs, then good luck to them. I think they will have done a wonderful job. It's certain we'll find it here first. Absolutely. I think. Maybe. You know, I have a great sympathy, don't ask me why, for older things. This is an old machine. It's like old soldiers. They don't die, they fade away slowly.